in istället. Det kan vara farligt att gå in så där bara. Kan du säga mig hur man annars skulle gå in då? Vänta där så kommer vi att rädda dig. Hör du snarkfröken, nu kommer du väl med mig in i grottan? Nu kan jag göra det. Nu går vi då. Kanske jag håller dig i tassen ifall du blir rädd. Amy, var är du? Låt bli det där, du skrämmer snorkfröken. Eller dig kanske. Du låter så konstig. Ja, men så här låter jag ju alltid, förstår du. Tyst med dig. Jag hör någonting. Det där är nog bara vinden. Jag tycker att det låter som om någon klagade. My, du får inte skrämma så där. Inte bor det någon här i grottan. Det är nog bara Mumintrollen och Snusmumriken. Vid det här laget måste jag hunnit klättra ner hit. Varför skulle Mumintrollet och Snusmumriken klaga så där? Det är nog säkert någon annan. Snälla My, sluta med det där. Dra i repen nu. Är det bra så här? Vem går ner först? Jag. Bra, men ta det försiktigt. Ta det alldeles lugnt, så går det nog bra. Hej Moomin, hur går det? Det här går hur bra som helst. Okej! Vänta på mig! Moomin! Hej Moomin! Klarar du dig? Aj, något så där i min stackars bak. Vem var det som skrek så där? Det var Hemulen. Oh, hallå, sov här. Hemulen? Lekar ni någon ny lek igen? Vi klättrade i berg. Inte visste vi att du låg och sov så skönt här. Inte kan man påstå att jag låg och hade det skönt här precis. Men vad gjorde du här då? Jag måste säga att jag inte varit mig själv på sista tiden. Har du gått och tappat ett frimärke igen? Tvärtom. Jag har varit enda ett. Min frimärkssamling är fullständig. Ingenting saknas. Men då borde ju allt vara bra. Ni förstår tydligen inte. Är det så att någon annan har en finare frimärkssamling än du då? Naturligtvis inte. Min är den finaste i världen. Det finns inte ett frimärke, inte ett feltryck som jag inte har samlat. Men då förstår jag inte. Du är för ung och så är du inte samlare. Åh, vad ska jag ta mig till? Ah, nu förstår jag. Hmm? Nu är hans samling färdig. Och då är han inte samlare längre, utan bara ägare. Och det är inte alls lika roligt att äga saker som att samla på dem. Nej, och nu vet jag inte vad jag ska ta mig till. Då förstår jag att du är ledsen. Det blev kanske inte bättre av att jag trillade ner på dig så där. Nej, det kan man inte precis säga. Han låg och sov inne i grottan. Så det var bara Hemulen. Ha! Så det där klagande ljudet var bara Hemulens snarkningar. Hör nu, jag snarkar aldrig. Det gör du visst. Ni hörde alla hur du snarkar. No. Men om ni lovar att inte berätta det åt någon ska jag visa er en sak. Vadå? Titta, en båt! Hurra! Vilken fin båt!
Jag undrar om någon äger den. Den går nog att reparera. Naturligtvis, det blir inte svårt. Tja, botten ser inte allt för bra ut. Men den här kan vi segla ut på havet. Seglet är alldeles trasigt.